Hej hej och välkomna till gud, så torra till en vlogg. Surprise. Jag är väldigt förkyld. Men jag har varit frånvarande väldigt länge. För att jag ska vara ärlig, jag har mått skitdåligt. Och jag tänker vara ärlig nu, jag lider av en väldigt djup depression som kommer i perioder där det är värre. Då har världens dippar och ibland liksom så är jag liksom normal. Men jag har haft så mycket dippar nu. Och jag kan säga det för att jag är ensamstående med två barn. Jag kämpar vidare och jag ser en framtid i, vad heter det? Jag ser ljuset, Jonathan, vad säger man? Ja, men jag ser positivt helt enkelt. Just idag så mår jag, åh för fan. Just idag mår jag bra, klockan är, ja nu ser inte jag vad klockan är. Kan det vara typ närmare 12 eller 12? Och efter lunch så kommer min syrra och vi ska titta på film, prata, umgås. Just det, jag har precis gått en promenad förut också så med Toffi. Hon ligger här borta. Toffi! Toffi! Sover som en stockta. Viktig av dig. Ja, så ni får helt enkelt hänga med som vanligt. På en vardagsvlogg och det är söndag idag. Jag kommer inte ihåg vilket datum. Vänta, jag ska kolla här. Ska vi se här. Det är den 3 februari 2019. Men jag som sagt ska lägga upp flera videos nu när jag mår bättre. Och ja, gud vad jag kollar bort mycket. Men ja. Så ni får hänga med idag helt enkelt. Så vi ses om en stund. Tja då! Hej, hej igen! Nu har syran kommit. Hej. Hej, hej. Ja, vi kan sätta oss närmare varandra. Gud vad ser du. Ja, vi är inte ordninggjorda men vi ska bara vara hemma. Vad ska vi göra? Vi ska kolla på film. Ja, mys. Serier. Systermys. Stora syster och lillstrumpa. Som vi även kallar oss. Och sen ikväll ska vi göra plankstek med kyckling. Det blir gött. Gött. Och sen ska vi ha chokladmos till efterrätt. Så vi ska unna oss idag och chocka på oss. Men det måste man göra ibland. Äta chips och popcorn och choklad. Ja. Men ja. Det är väl allt jag har att säga nu då. Ja. Vart är snällt. Vi ses om en stund. Tja då. Sitter du helt själv? Ja, nu, alltså vi har haft maraton med Real Housewives of Orange County och Real Housewives of Beverly Hills. Eller vi har kollat på reunions mest. Klockan är, vad är den? 10:05. 10:05, vi tänkte efter det här avsnittet av, vad var det? Secrets Revealed. Secrets Revealed av The Hills. The Housewives of Beverly Hills, så ska vi laga lite planksteg och då får ni vara med. Och ja, jag kollar på, vad heter det, docusåp, nej vad heter det, reality-serier, och jag skäms inte. Jag tycker inte om drama när det drabbar mig, men när det har med andra att göra så kan det vara, inte kul, men det händer ju någonting än att se någon som bara mår bra hela tiden. De visar sig vara vänner allihop. Ja, när det slutar bra så är det kul. Mm. För det vet man ju att de, en del blir ju väl. Oh, ni bara, okej. Okay. Toffi! Så ja. Det var det. Tja då. Ja, då. Jag var där. Då ska vi laga lite plankstek. Och jag får se om jag tar med er på hela proceduren, men och sen blir det efterrätt, har jag sagt det? Nej, det kanske inte har sagt. Jag sa choklad. Tada! Så jävla god. Jag hade den på nyårsafton. Gott. Ni bara, okej. Men jag är besatt av choklad, så är det bara. Vill du få mig på fall? Eller vill att jag tycker om dig, så köp choklad. Nej, jag skojar. Eller, kanske inte. Så, ja.
See you later, alligator. Tjena. Så där, då diskar Emily här. Oreda här. Jag kollar vad jag har gjort. Jag vispade med, vad heter den här handvispen, där den ser ut så här. Och så kopplar man på överallt vart är choklad. Så jag har gjort chokladmos här. Nu ser det. Svårt att filma så här. Så. Och nu är det dags för kött och potatismos. Och det här har vi gjort hittills. Tomat och gurka tänkte jag säga. Champagne. Nej, majs. Alltså jag är övertrött. Ja. Så, Jag säger så länge då. Vad ska jag säga? Vad brukar jag säga? Tja då. Ja. Så här ser jag planksteken ut. Och här. Jag gjorde ett misstag. Jag kom på att om jag lägger in de här steken för kycklingen och sen lägger under den med plankstekarna så kommer de här bli jävligt torra. Oj, jäkligt torra. Och ja, så jag har inte stekt dem helt och hållet så jag väntar. Det kanske inte är så hygieniskt, men det är bara jag och Emily som äter. Det är ingen restaurang. Och här har vi en rödvinssås. Eller brunsås, eller liten skvätt med rödvin. Så ser det ut. Och så visar jag när det går nät, när det är klart. Tja då! Nu ser jag ut som ett spöke. Åh gud. Ja, men vi har i alla fall ätit upp nu och nu blir det film. Så, men jag tror faktiskt att jag avslutar nu för att att ni ser när vi kollar på film så tror inte jag är så jäkla intressant alltså. Mm. Men tack och adjö. Och vi ses i nästa video. Och förhoppningsvis så kanske det inte blir en vlogg. Men det kommer det säkert bli för det blir det alltid. Men jag ska försöka göra. Det jag ska göra är. Hör och häpna. Jag vet inte om jag har berättat det. Jag gjorde för typ 8 år sedan tror jag så gjorde jag en näsoperation. Kommer berätta lite varför jag gjorde det och hur det gick till och vad det kostade. Ja men lite så annat intressant och varför jag gjorde det sa jag ju. Men hejdå! Ha det så bra så ses vi i nästa video. Tja då, hejdå! Jag filmar så här för det är så jäkla stökigt i den här bokhyllan. Men jag tänkte att min syster Emily ska... Gud vad stel det ser ut. Det ser ljus. Men Emily ska säga hej då. Ha det bra. Hej då.